Fan, vänta en sekund. Jag glömde plocka fram mikrofonen, men jag har gjort det nu. Jag tänkte bara säga en sak att fan, jag hatar glasögon. Fuck that shit, jag behöver inte det för att se 40 cm framför mig. Jag kan lätt se att det står 20... jag skojar bara. Jag brukar inte ha glasögon på mig när jag sitter vid datorn. Det jag skulle säga var att... just det. Jag tänker fortsätta på förra avsnittets koncept och köra en jävla groggklassiker. Nu har jag inte ett toahalsband på mig längre dock. Jag har däremot massa jävla snusläpp. Fan då. Snus är smarrigt. Det kan man ju konsumera varje dag till skillnad på en grogg. Nej, men det jag skulle göra var att jag skulle göra en till klassiker som är en av mina favoriter. För det visar sig att det är ju inte alla som vet att man kan... alltså det ser ut som jag börjar bli flintis, hallå. Alltså om jag tappar håret i denna takten, då kommer jag bli flintis när jag är typ 87. Nej, men det är ju inte alla som vet vad som är gott att gå på. Många köper bara samma skit varje vecka hitan och ditan. Och jävlar, det har redan gått 3 minuter. Jag måste skynda mig. Jag ska inte dra ut på tiden. Så det jag tänkte göra i detta avsnitt, det var att visa en annan superduper klassisk grogg som jag alltid kör när jag inte spelar in. Men jag har inte spelat in den här groggen, så då kan jag spela in den en gång och så är det fucking done. Så nu. Så att man kör en Trocadero Zero. Okej, jag kör Zero. Man måste inte göra det. Jag föredrar sockerfritt. Och sen så steg 2. Häll upp den i. Fan, det tar så jävla lång tid och nu har jag pajat den. Nu kommer min grogg vara avslagen. Jag har sabbat min grogg och det har tagit 4 minuter för mig att sabba min jävla fucking grogg. Det är ett jävla bullshit avsnitt. Jag kan dra åt helvete. Jag kan inte ens få på korken för att slänga flaskan på golvet. Ja, där. Så, nu. Där satt det. Och jag skulle göra en grej till, just det. Sorry, jag fes. Nej, jag skojar. Det gjorde jag inte. Nej, men fan, jag måste hålla koll på mitt jävla blodsocker, alltså. För att jag är fan sån här... jag fick ju någon jävla sjukdom, det magiska året 2020. Så jag måste hålla koll på blodsocker. Och då måste man ha en blodsockermätare. Och vissa tänker bara, ah, blodsockermätare, ah, då sticker man hål i fingret. Men inte nu längre.
Nu finns det en modern pryl som gör så här. Så man typ sticker in en fet jävla nål i armen. I typ en halv sekund. Och sen så har man en nål inne i sig. I 2 veckor. Och då gör man så här. Och så ibland gör det ont. I 2 veckor. Och ibland lyckas man träffa på ett schysst ställe som inte gör ont i 2 veckor. Det är ett jävla lotteri i den här skiten. Men det jag skulle göra, det var ju... Och... det jag skulle göra, det var ju blanda en grogg, just det. Jag hällde i helt vanlig Trocadero här i. För att det är fan ingen som vet att man kan grogga på Trocadero. Och så tar man, just det, jag måste hålla upp glaset. Typ sådär mycket. Men givetvis är ju min rekommendation att grogga i flaskan. Öppna en Trocadero. Drick 3 klunkar i en 50 centiliters flaska då. Det är ju där vi snackar, den volymen vi snackar. Och sen så bara... Sen så är det häll i sprit, just det glömde jag säga. Häll i sprit i din 50 centiliters Trocadero flaska. Sen är det klart. Det är fan en av de här groggarna som jag alltid kör. Precis som i förra avsnittet, om jag inte minns fel. Så bara kör. De här groggarna, alltså, de funkar alltid. Alltså, det, alltså varje gång jag groggar. Oj, jag stoppar mikrofonen i armhålet. Varje gång jag groggar utanför en kamera så är det liksom Trocadero och sprit eller Pepsi Max Lime och sprit som i förra avsnittet eller ja, jag vet inte. Ja, det är typ de två. Och sen så när det är jul så är det ju liksom julmust. Fan, detta avsnitt är redan över 7,5 minut. Helvete! Jag måste stänga av. Så här långt kan det inte vara. Det finns inte så... Men fan, jag ska blanda en grogg. Det finns inte så jävla mycket viktigt att säga om att blanda en grogg. Så att det ska ta 8 minuter. Jag måste stänga av den här videon innan den når 8!